Det var en fin match i helgen. Det var ju faktiskt Mainz mot Darmstadt. Ja. Härlig inramning. Mainz har en riktigt fin, när det är mycket folk, fin hemmaarena. Det syntes verkligen den här helgen, för det var så, och det var väldigt nära plan. Väldigt sjukt nära. Sitter nästan på målvakten när han står där nere. Det låter för jävligt. Ja, du vill ha löparbanor. Jag vill ha löparbanor. Ge mig Olympico. Any day. Ja, visst. Men jag gillar att de filmar det här. Det kan störa mig när jag tittar på svensk fotboll och kollar på Friends, i synnerhet de få gånger man kollar på TV. Det tog mig typ förra omgången att se det, för jag har ju oftast varit på plats. Men det kan man ligga långt ifrån. Nej, det sitter för högt upp. Ja. Och det därför, och där är väldigt kul, därför att de sket i, vad jag förstår, så sket de ut en liten bildproducent som skulle ut på arenan. Jag vet att i Malmö så gjorde de det. Tog hit den redan när de projekterade för bygget. Så sa de så här, var är bästa platsen av tv-kameran någonstans för fotboll? Det är här. Okej, då lägger man in det när man bygger den så att det blev liksom rätt höjd så att det ser bra ut. Och det är likadant till exempel om man sitter och kollar på hockey någon gång, om man råkar göra det. Från Löfbergs lila arena. Det är så att de filmar verkligen så här rakt upp från. Man får liksom ingen känsla för det. Medan i Malmö arena tog de också dit en bildproducent. Jättefint att kolla. De är genier i Malmö helt enkelt, eller hur? Alla till Malmö. De har bytt vinkel på Anfield i år. Eller är det bara jag? Det är bara när de bytte det bytte i mina ögon. Ja, kanske, men någon som var exemplariskt bra och får bra känsla var ju gamla Highbury. Ja, såklart. Det var väldigt fint. Det kändes väldigt liten även i tv-bild, ja. Ja, men alltså man fick en bra feel liksom. I synnerhet kommer jag ihåg det, och jag nämnt det målet tidigare, kanske ett av de mäktigaste målen som jag gjort i engelska ligan. Någonsin. Ja, vill jag nästan påstå. Det är den sista matchdagen något år när Tony Adams bryter. Ja. Och sen så liksom väggar sig igenom och sen så gör han mål och så bara ställer han sig. Och, du vet, så här, och det är så fint för att det är Tony Adams. Men hela den... Bygger på vinkeln. Ja. Alltså, och de får liksom en repriskamera när han bryter och sen så bara ser man hans... Men det är ju egentligen ingenting konstigt det där att man är, för det är ju handen på hjärtat, vi tittar ju mer fotboll på TV än vad vi tittar in real life, så är det ju, så det är klart att man precis på samma sätt som man faller för en arena så faller man ju delvis på hur kameran står på den arenan, där den stått lite annorlunda så hade det ju varit inte en helt annan grej, men en klart annan grej. Jag vill bara inflika då att jag tycker att den kameravinkeln inte var så rolig att se på, därför att det blev för nära. Nej, men de hade ju en som var den stora. Men även den, men, tyckte jag låg för tajt på. Den redan kändes ju liten. Ja, jag tyckte man fick se den ganska bra. Men just den, då hade de en stödkamera liksom utplacerad där de kunde ta just hela Tony Adams, liksom vet så här. Det var så jävla svinmäktigt.